Ah, Rogue Thriller, ¿no? Fama, dude. Jag tror det var jag som gjorde att det var ett mål där om jag ska vara helt ärlig. Titta där. Och så titta på mig där. Men jag fick mål! Det är alla tre som är dåliga även här. Ja, jag fick inte ont i mål. Nej, titta där. Det är jävligt dåliga på att göra mål. Ja, det är... Vi kan byta plats om du vill. Åh, vilken räddning. Jag höll på att göra ett mål, men det var självmål. Nu då. Du får knäcka kontrollen. Nu är det bara till ren jävla skär attack, för nu är vi 3 mot 2. Ja, bra där. Ja. Nej. Ja, vad fan ändå? Nej! Mitt fel. Oj. Kan det bara flyga grejer från mitt bord när jag bankar? Okej, okay, jag ska inte banka mer. Klockan är 12 och nu vill nog grannen sova. Hallå? Erik! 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 Ja, hallå? Det var lite tråkigt samtal där jag fick från dig senast. Jaja, men jag fick ju ett bud. Det var att det skulle läggas ut på måndag. Jag var då för att läggas ut på måndag. Så kan vi släppa detta nu. Ja, men jag bara tänker tanken så här, vad försiggår när du skriver sånt där, vet? Ja, bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Bara för att du vet, för vi jobbar ju med det här som sagt, att vi håller på att granska sånt här, och jag vill ju inte att det ska bli, en liten småsak ska bli väldigt för stor. Nej. Vi har väldigt stor, alltså vi har väldigt många följare på den här sidan. Okej. Okay. Och jag tänker det liksom, för varför gå in och driva med dem? Men varför har inte du, för jag, om jag har förstått det hela rätt, så har väl du ett barn? Vad är det med saken jag? Ja, för liksom, det var någonting där med att hon skulle vara en oansvarig mamma. Nej. Kan du precisera lite vad du menar om i kommentaren? Nej, alltså jag har inte tid med detta. Bara sluta ringa detta nummer, ring mitt nummer istället. Ja, men ja, kan du säga det då? Nej.
men varför inte? Ja, vi får ju ringa dig på det numret vi vet att vi kan få tag i dig på. Så, och då blir det ju det här numret. Oavsett. Yeah. Det står ju, ni är ju... Sluta ringa detta numret där. Då lägger vi ner detta. Ja, men då lägger du ner och deriva med folk också då. Ja, yeah. Jag lovar 100%. Ja, kan du säga det? Att jag lovar hederligt och så att aldrig mer driva med folk. Inte ens yeah, folk med... Ja, yeah, men jag är inte ens med i den gruppen. Nej, men kan du säga det? Ja, yeah, jag lovar att jag aldrig mer ska driva med folk. Ja, tack så mycket. Ja, hej. Hej. Blup. Ja, jag tycker den där ljudeffekten är ganska rolig. Oj, det där var inte flit med... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Typ upplägg där nu, Andreas. Ja, men det är inte lätt när jag är sprängd. Nej, jag fixar själv. Ja, det är riktigt snyggt. Vad är kom igen då. Kom igen då. In. Ja. Bra, Andreas. You didn't see that coming, did you? Ja, jag är ju man och kan bara göra en sak samtidigt. Jajamän. Oh, farligt. Jajamän. This is Sparta! LOL! Mamma. Kom igen då. Nej, han går över. Nej, det gjorde han inte. Hej på dig! Öppet mål! Slut på boost! Skjut målvakten! Där! I mål! Nej! Nej! Satan! Det var på linjen! Det var fan på linjen! Och jag var upp som ner! Igen var jag upp och ner! Åh, snyggt mål! Eller inte. Men ett mål i alla fall. Kom igen då, här Victor! Här kommer Big Daddy! Vad fint! Åh, gud. Det var någon som stannade. Jag som trodde det var tajmat och klart.